Where are you from? I'm from Afghanistan. Yeah, Afghanistan. Sweden. Yeah. Where are you from? Sweden. Which city? Växjö. Växjö. Of course, Växjö. Jag är jättebra, för du vet. Inshallah. Inshallah, du är muslim alltså. Ja, ja, ja. Salam. Hamatanani Aziz. Al-Saidin. Man där turistafon i Slåholm har stämt. Vi har en samt till Växjö var där sommarfestivalen i Jashin Tolstoni. Och han var i mamma sitt. Då sa jag just man. خطی که بین اسلاحال و بخواست پیدا کنیم بعد تو برا بگیرم بارم هم باز ما ویدیو ثبت نگیرم باز اونجا همراهی ما باشیم Festivalen. It's really good here. Svenska, prata svenska. Det är väldigt bra här. Kom till Kaloska dagar här. Kom inte ångra dig, ska jag säga dig. Säga dig. Är ni singla eller? Ja, jag är singel. Yes. Kommer du hit en av två dagar eller inte? Va? Kommer du hit någon en av två dagar? Ja, jag vet inte. You never know. You never know. Hur gammal är ni? Yeah, we 18, yeah, 18. Okay, not sure. Compass. No, come. They're pulling. Yeah, good. Come, Sandra. Yeah. What are you doing? Sandra. Yeah. Maya. What's your name? Saga. Yeah, well, the Saga. What's your name? Channel. Ah, there, YouTube. What's the name of the channel? Yeah, I can subscribe for the YouTube. Hussein Ahmadi. Yes. Of course, I will be following you. Yeah, thank you. Bye. Sure. Hormone. Va? Hormone. Bra. Det var hur går det kvällen? Jättebra. Jättebra. Fast imorgon blir det bättre. Imorgon är det mer fun. Ja. Hur gammal är ni? 17. Jag vet inte. Välkommen. Tjena bror. Tjena bror. Får han vara med? Hallå, ja. Vad heter du? Jag heter Ruben. Ja. Dina kompisar, de tre tjejerna, eller? Ja, typ. Är ni från Växjö, eller? Ja. Hur gammal är ni? Jag är 16. Åh, ni är under 18? Ja. Du är 15? 16. 16? 17. Du är äldre än någon. Snart kommer köpa alkohol. Ja. Okej. Vad ska ni göra ikväll? Vi ska typ dra hem snart. Vi ska dra hem. Har ni festat lite? Nej, vi har inte festat. Nej. Ingen fest? Jag kör. Du kör? Okej. Tack så mycket. Akhudad, hej kärre vän. Khasim, khälle, shuluga, sotteri, ästa ena. Hey, shine, vill du vara komma på YouTube video? Oj, det. Hon blir rädd. Oj. Jag ska hitta guds. Aj. Mamma, jag vill bara köra in. Jag ska prata med tjejerna. Ja, du har pratat redan. Eller? Ja, jag har. Ja, redan. Jag ska gå vidare. Tjena! Tjena, det är massa folk här. Tjena grabbar! Tjo, vad händer? Det är bra mannen, håll så. Det är bra. Hur går det ikvällen? Det går bra. Har du druckit något? Nej, haram. Haram? Ja. Har du lärt dig det är haram?
Ja, jag är muslim, bror. Ja, du är muslim? Muslim, ja. På riktigt? Tjechen, muslim. Ja, du är från Tjechen, ja. Vem som har hittat gud, alltså? Kolla, kolla, Alfa. Alfa? Alfa, typ, jag kom igen. YouTube, kom igen. Hur gammal är ni, alltså? 15, 16? 15. Vad heter du på YouTube? Alla, Hussein Ahmedi. Hussein Ahmedi? Va? Hussein Ahmedi. Ja, jag får söka. Salam. خوب هستی؟ شکر شما خوب هستی؟ تشکر. چند وقت میشه سویدنی؟ 9 سال میشه. 9 سال. چند سالت؟ من؟ من 15 سال هستم. 15 سال هستی؟ یعنی چند سال هستی سویدن آمدی؟ 5. 5 6. 5 6 سال. از کجا افغانستان هستی؟ از کابل. کابل. کجا کابل بلدی؟ نه خب بلد نیستم داش. بلد نیستی؟ 5 سال بودم. 5 سال بودم. افغانستان رفتی؟ از یاد رفته است. افغانستان تو هنوز رفتی؟ نه. نرفتی؟ نه. فامیل دام اینجاست؟ ها اینجاست. چطور است سویدن؟ شکر خوب است. پاپا رینگ موسو گو. شرا. هر مرد. ای او با دورا. یا دورا کامپس. هر یک ویله. یو نه با کل. دورا. یا دورا فکر. ای فیل با کالوسکا. من دین گوزه ل. یا. حالا می پیوند. آره می پیوند هر گام ولی دو. یا 23. دو. 24. En år skiljas. Nej, vi är född samma år. Vi fyller oss igen. Fyller tidigt. Hur länge ni varit tillsammans? För länge. Fem år? Ja. Kommer det någon kille eller? Va? Kommer det någon, om ett år, någon kille eller tjej? En bebis. Till mig? Ja. Jag vet inte, du vet. Hoppas, inshallah, som man säger. Inshallah, du är muslim alltså. Ja. Du från, var kommer du från? Min pappa är från Kosovo. Kosovo? Ja. Du född i Sverige eller? Ja. Min mamma är svensk. Din mamma är svensk. Okej. Okay. Du kan inte Kosovo? Jo, jag kan albanska. Albanska? Ja. Hälsa på albanska. Säg till dina... Tjushine, aine mir, tjushukam, apu jubilchenata. Men verkligen, du är fin tjej. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi passar ihop. Tack snälla. Tack så mycket. Har du flickvän eller? Jag har inte. Hoppas du hittar någon. Hoppas han hittar någon jättebra tjej. Kan du rekommendera någon bosnisk tjej? Tyvärr inte, men hoppas någon här på YouTube ser. Ja, tack så mycket att träffa er alltså. Tack själv, ha det så bra. Ja, detsamma. Kom och ät, det här är entrecote, grillad entrecote med grillad tomat, bästa rullen, 99 kronor. Det är bara att komma och äta. Det serveras med libabröd, persilja och lök, aviar och tomat, grillad tomat. Riktigt gott. Vad sa du? Det har gått jättebra idag. Vi har sålt till mer än 100 pers hittills. Vi ska fortsätta till 200. Kom hit innan det tar slut. Salam. Salam. Chatar asti. Khom. Rani. Hey. Kujor. Hey. Shen Habibi. Shen Habibi. Hem Ibrahim Adi. Det är bra mannen. Vad heter du? Jag heter Abdirahman Mohammed Said. Det är lång namn. Ja, mycket lång. Var kommer du från? Jag kommer från Sverige. Sverige? Ja. Men bakgrunden? Bakgrunden Somalia och Afghanistan. Afghanistan, kan du säga någon stad i Afghanistan? Bagdad. Bagdad, valla det blir Irak. Ja, Yasafel. Fundera lite till. Säg något nytt. Shout out till Ricky. Kan du? Shout out till, vad heter du? Hussein. Hej! Kan du prata med många kostnader? Shani Bashi Shani. Här har vi fina tjejer. Du gav att han dör tjant sal, tjant vakt att Sweden är. Det var det sal. Det var det sal. Shout out till Mendur Vushan. Hur gammal är du faktiskt? Jag är 17. Shout out till Mendur, shout out till Hesle. Boros Bursan. Tack så mycket mannen. Hallå. Face mic. Ali. Ali.
هور جامل هذا؟ يا ليتون. ليتون هور وارد فيستيفالن. فيستيفالن تراكي. تراكي تراكي. بعرفه. طلع صوت برا بوليسة. برا بوليسة. برا بوليسة لا برا. من دم دم هولر ساكرت. ساكرت. في شيء ساكرت. يا سلام برا. ده بيلر كان شيم دو. أحمد. أحمد تعال. دوسي تعال. كم مال؟ نين كم كم كم؟ دو. كم عنيد كم هول؟ فيو توتي سفي. كم مال؟ وكمان أنا ميلكان لانا كمان يفرن. في عروبر. عروبر من عروبر عند مونجلاند. إيراك وليبا. إيراك. يفرن إيراك. ليبا. أنا إيراك. ميلكان سيتي. فرن سود لبنان. أنا فرن ناصرية. ناصرية. هولينج إني هاربارد سفريا. في ناسا فدر. في كم سمو. تمور جامد. تريست براهر. يا تريست براهر. Okay, compis. Allting, jag hoppas allting går bra för dig. Tack så mycket. Ja, ha det bra. Tack. Salam aziz jan, khobi. Chetor asti? Salamat beshi, tashakkur. Chetor asti Sweden? Khobin shoma. Badar shu khob. Chand vaqt Swedeni? Taqriban 8 sal misham. Ha, chetor aishat maishat? Ham khob, ham bad, dadash. Imshab festival bud, khosh guzasht? Khob bud. ما دیر رسیدیم دیر رسیدیم از کدوم شهر آمدی؟ ما هم اینجا بخوا بخوا هستیم چطور دخترهای سویدنی؟ داداش زیبایه والله زیبایه قشنگ آه والله زیبایه قشنگ چهر وقت سویدنی؟ 8 سال میشه 8 سال چطور کاروبار زندگی؟ کاروبار زندگی داداش نمیدن قبولی نمیدن نه این بدبخ میشه قبولی نداری؟ تو والله والله خدای کلی 8 سال قبولی نداری؟ آه والله زن و بچه هم دارم نمیدن داداش نهیم ما بچه دوم من به دنیا آمدن نهیم خودتون رو بدبخ نکنین زن والا. بچه تو قبولی داره؟ آه اونا ستیزن هم اونا افغان هم؟ نهیم خدا وکیل نهیم واقعا دیدی یک زندگی واقعا سخته 8 سال بچه دوم ما 2 سال شن نهیم حالا هر که نمیدنم دیگه شرایط باید بسنجیم ببین چی جوریه ببینین چی جوریه خوبه بده ولی به نظر ما که داداش نهان بهتره حالا از کیورم درگیری داره 50 50 شاید قبولی بدن ندن چطور افغانستان فاملای تو از کجا وطن هستی اد کش قد کن خیر است خیره باشه باشه نه